Vi står nu framför det som troligtvis är Falkenbergs äldsta hus. Adressen är Storgatan 69, men kallas också för Hinströmsgården efter en familj som levde här på slutet av 1800-talet. Låt oss gå in på gården och se hur det ser ut. Nu har vi kommit in i Hinströmsgårdens trädgårdsdel och här ser vi ett typiskt upplägg för hur en gård såg ut i Falkenberg. En långsmal trädgård som man hade möjlighet att odla i för det som behövdes för familjerna som levde här på gården. Det var självhushåll, där odlade man potatis, bönor, rovor, ja, det som egentligen behövdes. Här höll man djur, får, häst, lite höns, gäss. Man hade grisar, de hade man oftast i ett separat svinhus någon annanstans i staden. Här delade människor och djur sin bostad. Och det var viktigt att man höll ordning på det som odlades för att man skulle få mat på bordet under hela året. I uthuset fanns också hem för såväl höns som eventuellt kanske vandrande besökare. Låt oss gå in i uthuset och se hur det ser ut. Här har vi kommit in i ett uthus som sagt rymmer bostad för både hönsen och tuppen. Men dessutom här uppe på höskullen så kunde det bli ett litet hem för en kortare stund för en luffare som kanske behövde mat och vila på sin resa. Det kunde också vara en viloplats för drängen som kanske behövde en liten stilla stund för sig själv. Men även på andra sidan så led den dörren in till ett litet rum där det fanns möjlighet för någon av Falkenbergs skolelever att hyra in sig under de varma delarna under året. För att slippa vandra fram och tillbaka ut på landsbygden när det var skoldags så kunde man här hyra in sig i ett litet rum på gården. Nu ska vi gå in i bostadshuset. Här har vi kommit in i familjens kök. Den här gården var uppdelad så att var sin del av huset hörde till var sin familj. Och det här är det ena köket. Vi ser ett gammalt kök med vedspis. Vi ser kaffekitteln, kaffekvarnen. Och man kan nästan känna hur det doftar och puttrar i kaffegrytan. Ofta stod kaffet på hela eftermiddagen. Man visste aldrig, det kunde komma oväntade gäster. Här stod mor i huset och planerade inför kvällens mat. Det var viktiga sysslor som skulle göras, inte minst under hösten. För att spara på det som trädgården hade givit och som skörden hade givit inför en lång vinter. Det skulle saftas, det skulle syltas och konserveras. Det skulle läggas in och allting kunde förvaras här inne i skafferiet. Här ser vi hur äppelskivor hänger på rad. Här hade vi också kunnat se hur en rökt skinka kunde hänga från taket eller en rökt korv. Här kort sagt förvarades det mesta. Det var det gyllene förrådet för familjen som man kunde ta till om det inte var färskvaror som gick att köpa just för dagens middag. Det var vinterhushållet som sparades här. Om vi fortsätter in i huset så kommer vi till det stora rummet. Det stora rummet fungerade såväl som viloplats, alltså sovalkover, men också som matplats och den uppehållsplats för familjen där man var när det inte gick att vara ute längre. De mesta sysslorna gjordes ute, men när mörkret började falla så begav man sig in i huset för att kanske sitta och få lite vila men också för att hantverka. Man kanske stickade framför kaminen eller som vi har här en kakelugn. Man kanske lagade några verktyg, sydde kläder eller gjorde andra saker. Samtidigt som man satt och berättade för varandra om vad som hade hänt under dagen eller någon som man kanske hade träffat som var långväga. Kanske hade någon av sjömännen nere i hamnen berättat en spännande historia.
Den tid som rådde här i denna gård innan elektricitetens tid, när man kanske inväntade tiden då man fick tända fotogenlampan, då kurade man skymning. Man inväntade mörkret, att det blev så pass mörkt att man kunde tända den dyrbara fotogenet till ett ljussken. Då kunde man sitta här tillsammans och berätta om, ja, vad som än föll in. I det lilla rummet, ovanför stora rummet, har det funnits en sovalkov, en sovdel för föräldrarna i huset och kanske för den yngsta i barnaskaran. Vi är nu på väg mot Sjöbergs laxrökargård. Den enda stadsgård i Falkenberg som fortfarande är fullt bevarad med ekonomibyggnader. En typisk gård i Falkenberg som troligtvis har en gårdstruktur som redan finns på medeltiden i staden. Bostadsdelen vetter mot kyrkan och torget, Gåsatorget. Samt ligger i närheten av den från början enda gatan i staden, Storgatan, som har anor sedan medeltiden. Den långsmala tomten sägs ha varit bebyggd sedan åtminstone 1700-talet, eventuellt längre tid än så. Gården har behållit sin ursprungliga form med bostadshus mot gatan samt en kringbyggd gårdsplan som avskiljs från odlingstäppan med en uthuslänga. Så här såg de flesta av gårdarna ut i staden under 1800-talet. Namnet Sjöbergs laxrökargård kommer från familjen Sjöberg som köpte gården på 1830-talet. Där bedrev de laxrökeri mellan åren 1857 till 1955. Jordbruket det lades ner på gården år 1888 då man istället valde att satsa fullt ut på laxrökningen. Vi står nu i den inre trädgården. En kringbyggd trädgård där sysslor kunde utföras i lite mer skydd. Väder och vind med ofta förekommande blåst gjorde det mer möjligt att på denna inre trädgården stå och få lite skydd. Här kunde familjen sprita ärtor, sitta och förbereda kvällens middag. Man kunde kanske hänga tvätt i lite lugnare vindar och barnen kunde leka. I byggnader här runt omkring så hade man tvättstuga, sitt utedass, stallet och ladugården. Vi står nu i odlingsträdgården som hör till Sjöbergs laxrökargård. Här odlades en del av det som behövdes av familjen på gården. Exempelvis kryddor, rotsaker och andra grönsaker. Här ser vi två byggnader. Den ena av dem är rökeriet. Huset är byggt i skiftesverksteknik där man likt en byggsats kan plocka isär och bygga ihop huset för att flytta det till annan plats. Allt för att ta tillvara på det dyrbara byggnadsvirket. Ville man flytta sin byggnad fanns det möjlighet att plocka isär plankorna från knutdelen i hörnorna, vilket bara kunde göra det möjligt att lägga virket på vagnen, köra iväg och bygga upp byggnaden på en annan plats. Virket i den här byggnaden är troligtvis av gamla skeppsplank från båtar som slagit sönder på havet i stormar och sedan drivit in som drivved mot stranden. Detta har plockats upp och återanvänds. När vi tittar på rökeribyggnaden ser vi ingen skorsten. Den går inte genom taket utan den slutar i rummet inne i rökeriet. Det finns inte heller några fönster utan endast en ventilationslucka. Principen bygger på att när man rensat och spänt upp sin fisk som skulle rökas hängdes den upp på krokar i rökeriet. Därefter gjorde man upp eld i eldstaden och det man eldade med, exempelvis ekbark, äppelträdsbark, enris eller annat, gav smak och krydda åt fisken.
När elden sattes igång och röken började bolma ut ur skorstenen i rummet började fisken så att säga svettas. Det vill säga fettet ur fisken trängdes ut samtidigt som fisken drog åt sig av den kryddade rökdoften. Med andra ord, den svarta beläggningen på väggarna är en blandning av sot och fett ifrån fisken. 3 dygn röktes fisken under en process där den flyttades runt till olika krokar i rökeriet efter ett visst antal timmar. Det blev kallrökt fisk. Under vår och sommar vanligtvis lax. Laxen var för 100 år sedan betydligt större än idag. Den kunde bli uppåt 1,5 meter lång. Den färdigrökta laxen såldes sedan på auktion antingen i Falkenberg men även ofta i Göteborg och gick även på export till Stockholm och andra platser. På vinterhalvåret då kunde man också använda rökeriet till att röka både korv och skinka. I risboden bredvid förvarades och bearbetades det enris eller annat material i form av bark eller det som behövdes vid eldning och för rökprocess. Gården ligger nära Ätra där man hade sin egna brygga som ledde ut till fiskevatten. Vid korsningen Storgatan och Krukmakargatan ligger Törngrens gård med krukmakeriverkstad. Gården har anor och byggdes från början 1789, men förlängdes och byggdes ut under 1800-talet. 1858 byggdes ett uthus av trä till i en våning där packhus, loge och lada inrymdes. Genom körporten sammanbyggde man bostadshuset. Drejarverkstaden av trä, 1,5 våning, uppfördes som kostall och packbod och ingick i Törngrens krukmakerirörelse. Även 1882 och 1902 byggdes gården ut. Till gården hör förutom bostadshus för krukmakarefamiljen, en ladugård och stall samt ett flerbostadshus som fungerade som arbetarbostad för krukmakeriets anställda. Idag ser vi ett flervåningshus, men från början var även detta en arbetsbostad i ett enplanshus av trä. Här bodde såväl äldre medarbetare med sina familjer som gesällerna som lärde sig krukmakerihantverket hos en mästare. Vi ser lergöken på hörnan av huset. Denna var provet på om gesällen lärt sig hantverket väl eller ej. Då tillverkningen innehöll flera delar av hantverket som måste behärskas för att kunna arbeta som krukmakare var lergöken ett gott exempel att prova på. Många av gesällerna som bodde nära krukmakarfamiljen var väldigt unga då de började. De kanske endast var 11-12 år. Och att ha lyckats göra lergökar som sen gick att sälja på marknad för att få en liten slant var nog så viktigt för det stundande yrkeslivet som hantverkare. Går vi in på gården så ser vi verkstadsdelens östra del som från början innehöll ladugård och stall för skjutshästar. I verkstaden finns idag en gammal brännugn. Och till krukmakeriet som har funnits här sedan 1789 hör även en drejarverkstad på tomten bakom. Mönstren, tillverkningstekniken och sättet att arbeta på har i stort sett varit samma under alla år. Sedan några år tillbaka bedrivs inte så mycket verksamhet här längre utan verkstaden står endast som ett museum som familjen själva visar. Men trots allt, i rakt nedstigande led har krukmakarmästarna följts åt sedan 1789 när gården byggdes en gång. Denna tegelbyggnad är den gamla prästgården som uppfördes 1829.
Tidigare låg här också en prästbostad byggd i trä. Den låg på samma plats som denna gård. Denna brann dock dessvärre ner och istället byggdes en ny prästbostad upp i tegel. Detta var en viktig markör för sin tid då många bränder rådde och man ville bygga säkrare bostäder. Två tegelbruk fanns i staden och från beslutande nivå såsom borgmästare, rådmän och präster råddes och uppmuntrades att frångå enbart trähus med halm på taken och istället bygga tegelhus med takpannor eller trähus med puts. I denna gård bodde prästfamiljen och det som tjänstgjorde på gården. Prästgården var även öppen för församlingsborna att besöka. Vid exempelvis lästräning, sena husförhör, vid vigselsamtal, dopsamtal, såsom sorgesamtal. Här kunde prästen hålla såväl konfirmationsundervisning som förbereda veckans olika gudstjänster, föra sina kyrkoböcker och andra administrativa uppgifter. Med andra ord, prästgården var både bostad åt prästfamiljen och också en träffpunkt för församlingsborna. Men fungerade även som tillfällig bostad åt exempelvis teologistudenter, prästkandidater, kollegor inom prästväsendet vid prästkonvent, biskopsbesök och andra sammankomster. Fram till 1891 utgjorde prästgården prästbostad. Då såldes fastigheten. Därefter har byggnaden använts såsom skolbyggnad, charkuteri och idag lägenhetsboende. På gården i söder ligger ett bostadshus uppfört 1806 av Falkenbergs stadsförsamling och Skrea landsförsamling. Det byggdes som sädesbod och visterhus dit församlingen kunde föra sitt tionde. En skatt som kyrkan tog ut från den jordbrukande församlingen. Det var ett i detalj utarbetat system som brukade betalas in natura med produkter från gården. Det kunde vara havre, ägg, potatis och annat. Och detta förvarades i tiondeladan. År 1900 inreddes här en bostadslägenhet i tiondeladan och den byggdes om år 1948. På gården i norr ligger ett uthus byggt 1837 när kyrkoherde Dragstedt bodde här på gården. Det gjordes på stadens bekostnad. Detta byggdes om till bostadshus år 1989. Teglet som vi fortfarande ser på byggnaden är gjort i Falkenberg vid ett av tegelbruken. Det är handgjort soltorkat tegel där vi fortfarande kan se spår av människans hand såväl som djurspår som rört sig över teglet under torkprocessen. Tittar du noggrant så kanske du hittar ett fingeravtryck eller en liten kattass. Vi går nu mot Gästgivaregården, eller Falkmanska gården som den också kallas. Den byggdes 1698 och byggherre var Sören Sörensson, den dåvarande borgmästaren i staden. Detta var Falkenbergs första tvåvåningshus och byggdes som sådant från början. Det är ett trähus med puts, något som infördes för att minska brandrisken och brandspridning. Dock är den befintliga putsen som vi ser idag lagd vid renovering av byggnaden mellan 1983 och 1984. Då valde man att lägga den så kallade Falkenbergsputsen, en grov puts där kanterna på putsen bildar en så kallad näsa som gör att vattendropparna inte går in i byggnadens virke utan istället droppar av ifrån byggnaden. Denna typiska putsteknik utvecklades för stadens klimat med regn och vind. Dock först på tidigt 1800-tal, så vid byggnadets uppförande vid slutet av 1600-talet
var det säkerligen puts på byggnaden, men kanske inte av denna typ utan en kanske något mer slät puts. Vi ser ankarfästena på byggnaden som stadgar upp huset så att det inte lika lätt blir sättningar. Byggnaden är uppförd som gästgivargård, det vill säga som tillfällig bostad och möjlighet för vila, husrum och mat för såväl människa som häst eller kanske också en oxe. Här kunde även de som arbetade vid gästgiveriet, kokerskor, hovmästare och servitriser, ha sin bostad, kanske i form av ett litet rum. Till byggnaden hör ett utsiktstorn så att man lätt ska kunna se eventuella besökare anlända med båt till staden. Detta var också en fin utsiktsplats i allmänhet. 1872 lät A. Andersson Falkman bygga till en gårdsbyggnad i söder där tidigare små tegelbyggnader legat såsom kök, brygghus, bränneri och skafferi. På både 1920-talet samt senare mellan 1983 till 1984 byggdes även denna byggnad om och nu för tiden inrymmer det bostäder. När vi kommer in på gården ser vi en gårdsbyggnad som enligt anteckningar från början varit privat och hållstall. Med andra ord troligtvis utedass och stall. 1915 byggdes denna byggnad om till tvättstugor för att ytterligare byggas om mellan åren 1983 till 1984. På innergården ser vi dessutom rester av svalgången till gästgivargården. Här kunde man förvara matvaror och livsmedel svalt. Det var innan kylskåpens tid. Denna svalgång har originaldelar kvar sedan byggnaden uppfördes på 1600-talet och tidigt 1700-tal. Många har de tillfälliga gästerna på gästgiveriet varit. Och en del även för oss fortfarande välkända personer idag. För att nämna några gäster som man talat om kan vi exempelvis nämna Gustav den tredje. Han sägs på väg till sin resa till Danmark för att möta sin blivande maka Sofia Magdalena av Danmark. Ha stannat en liten stund för att äta en lättare måltid på gästgivargården. En annan person som sägs ha besökt gästgivargården var Mary Wollstonecraft, författare och feministisk filosof. Samt dessutom mor till dottern Mary Shelley som sedermera skrev Frankensteins monster. Precis i hörnan av kvarteret Brogatan Storgatan ligger den del som hör ihop med gästgivargården, Falkmanska gården, som kallas för Vita slottet. Denna byggnad uppfördes år 1881 och byggdes om mellan åren 1985 till 86. Byggaren var från början A. Andersson Falkman. Detta är byggt som ett flerbostadshus och har även inrymt affärsverksamhet. Byggnaden uppfördes under en tid då fabriker och industrier etablerade sig i staden. Tiderna förändrades då elektriciteten gjorde sitt intåg i staden. Många av invånarna levde inte längre som bönder på landsbygden eller i stadsgårdar utan tog anställning på fabriker, i handelsbodar, telegrafstationer, tidningar, sjukhus eller skolor och började leva ett annat liv. Det innebar också att människors behov av bostäder förändrades. Fabriksägare investerade pengar i såväl fabriker som i flerbostadshus. Arkitekturen visar att man inspirerades av arkitekturen i Europa, särskilt som vi ser i detta fall Italien. Vi ser rikt utsmyckade fält runt fönstren och på den putsade fasaden. Detta var en mer ståndsmässigt boende med paradvåningar anpassade för representation med påkostad inredning. När vi står i innergården då kan vi också se trapptornet med utsiktstorn och en vacker möjlighet att se utsikten över Falkenberg med omnejd. Det var också en möjlighet att se besökande som kom med båt anlända till hamnen och via Ätran.
Fastigheter som denna med ett gammalt magasin byggt 1872 byggdes om 1915-37 och 1985-86. Då byggdes det bostäder istället. Det behövdes fler bostäder då inflyttningen ökade till staden. Stadens invånarantal ökade med det fyrdubbla under de första 20 åren på 1900-talet. Mellan åren 1886 till 1917 fanns ett stall och en torkria invid byggnaden. Precis vid den vackra trädgården och rian drogs Hallands mellersta järnväg, där de första tågen rullade genom staden. Här kunde familjerna få njuta av den exotiska upplevelsen när ångloket för första gången rullade förbi. Det finns till och med dokumenterat hur familjen sitter och dricker sitt eftermiddagskaffe i trädgården när tåget tuffar genom staden.